Svenska fotbollslandslagets flygplan med texten Se, upplev, älska fick snällt vända om på Bromma flygplats idag efter att det stött på patrull. Demonstranter med en 10 meter lång banderoll spärrade nämligen av banan. Det var vid 14-tiden på lördagen som 10 demonstranter hoppade över stängslet på Bromma flygplats. Hand i hand sprang de sedan ut på start- och landningsbanan och tog fram en banderoll där det stod Stoppa inrikesflyget. Ungdomarna är med i organisationen Klimax och aktionen var en protest mot flyget och det hot mot miljön de anser att flygandet är. Flera polisbilar och flygplatsens vaktstyrka kom till platsen och aktivisterna blev avhysta från banorna och är nu omhändertagna av polisen.